Just nu så har jag ingenting på min lina här, och det är för att jag och Edvin ska visa er hur man knyter, fiskar och får fisk på ett dropshot-tackel. Och dropshot, det är förmodligen det mest effektiva man kan fiska med när det är lite kallare vattnet, som det är under hösten, vintern och våren. Så nu finns väl inget annat att göra än att börja knyta. För att göra en dropshot-rigg så behöver du inte alls så mycket saker. Vilket hugg! Nu! Jag hoppas ni har lärt er lite om hur man grisar sönder med dropshot som vi gör idag. För att fiska med dropshot så behöver du ha ett sånt här. Ett dropshot-tackel. Och jag har förvarat alla mina dropshot-tackel i min sån här handväska. Här har jag dem. I olika, här har jag en storlek på krok och sen så har jag en till storlek på krok där. Och jag ska visa er strax hur man knyter en sån. Men dropshot, jag tycker man sätter det ganska ofta för man fiskar på botten och sakta så här. Och då är det bra att ha massor med såna här färdigknutna redan innan man åker ner till ån och fiskar. Då kan man lätt bara ta ut en sån här och sen så knyter man på en ny. Och såna här de är inte jättesvåra, men de är ändå hyfsat svåra att knyta. Så därför föreslår jag att man knyter upp många hemma, och sen är det mycket smidigare när man väl är vid vattnet. Så det jag gör är att jag bara tar ut linan här, och som sagt så ska jag strax visa hur man knyter denna. Jag ska bara visa på hur man knyter på en färdig rigg först. Och sen när du knyter på är det viktigt att kolla så att kroken är riktat uppåt. Så det ska se ut så här. Sen tar du bara flåkarbånen här och knyter fast i din flätlina. Och jag kör med 0,13 mm flätlina till abborre. Och sen flåkarbån kör jag 0,24 eller 0,30 beroende lite på. Så gör du någonting som heter dubbelgrinner. Den kan vara svår att visa så här, men det är ju först en ögla och sen snurrar du 3 varv runt båda linorna och genom öglan. 1, 2, 3. Drar åt. Och nu gjorde jag ögla med fluorkarbonen. Nu ska jag göra en exakt likadan ögla fast på andra sidan med flätlinan. Så gör en ögla genom både öglan och båda linorna. 1, 2, 3 gånger. Sen blir det en knut där och en knut där. Tar man bara och drar åt dem. Så har du en färdig. Så har du satt fast flätlinan tillsammans med dropshot-tacklet. Tar man bara knipsar av de här ändarna med en liten sax. Knipsar fluorkarbonlinan. Knipsar flätlinan. Och nu ser det ut så här, så då måste vi ha ett bete. Men innan vi sätter på ett bete så måste vi ha ett sänke så man kan kasta ut det. Och där sätter man fast längst ner på linan här. När jag fiskar sådana här små åar som vi kommer göra idag så tycker jag sådana här pennblyn är det bästa. Och jag har med mig olika storlekar. Först så har vi ett 7 grams bly här. Sen har vi 10 gram bly här. Sen har jag också med mig tungsten. Och tungsten som ni ser här, den väger exakt lika mycket, 10 gram, som den. Och det, som ni ser här så är den mycket mindre och mycket mer kompakt, vilket gör att jag har bättre kontakt med betet. Dock så är den typ 5 gånger så dyr som det blyet. Så beroende på hur mycket pengar man kan lägga och hur mycket saker man sätter, så rekommenderar jag att köra tungsten om ni kan och om ni har råd. Och tungsten, det är jättemycket bättre för miljön också. Så om jag kan så kör jag främst med tungsten. Som ni ser här så har den en liten öppning som man stoppar in den här linan i. Och sen kan man bara, om man vill, dra åt så sitter den fast där. Men jag tycker att ibland kan den åka av ändå. Så jag brukar bara göra en sån här enkel knut för att säkra upp. För då kommer den sitta där till 100%. Bara en enkel knut där, så sitter den. Och nu behöver vi ha ett bete. Och de betarna ser lite olika ut. Det är liksom inte paddelbeten. Så jag tänkte att Edvin kan visa hur man tar på beten och vilka beten som finns att ta på kroken. Här har jag plockat fram 5 stycken olika dropshot-beten i olika modeller. Och vad de här 5 har gemensamt, det är att de inte har någon sån här vanlig paddel som den här jiggen har. Utan de har platta, skålade stjärtar istället. Så att de får lite annan rörelse när man rycker hem dem, för att man ska fiska jiggen mer statiskt och liksom inte veva hem den. Så den här, den lägger vi åt sidan för han får inte vara med. Han passar inte in här. Sen längst ner här har vi en maskliknande, lite mindre jigg. Sen har vi en liten filé här, när de är riktigt tröga. Det är lite häftigt. Sen har vi en
som ser ut som en liten simpa typ. Inte riktigt fiskliknande utan, eller jo det är ju en fisk men en lite annorlunda fisk. Sen har vi mitt nya droppköttbete jag precis har utvecklat här som vi håller på att provfiska. Det är därför den är lite ful men den är jättebra. Och sen har vi en löjliknande som ser ut mer som en vitfisk då. Som också kan vara bra i vissa tillfällen. Och sen får man prova sig fram och se vad som funkar för dagen. För det är olika för varje dag och vilket vatten man är i. Och idag är vi i en liten å. Så jag vet vad jag ska börja med här i alla fall. Så får vi se vad Tobbe väljer. Jag vet sen tidigare att den här har vi haft riktigt bra fiske på. Den är grymt bra. Så den börjar jag med? Ja, okej. Då får jag ta lille... Nej, jag ska bara. Så då får väl jag ta den här då helt enkelt. Jag tror väldigt mycket på den här också. Jag har liksom inte hunnit provfiska den så mycket här. Men jag vet att den här kommer leverera. Sen har alla droppköttjiggar väldigt så här smal näsa. Och det ska jag visa varför nu när jag ska rigga upp den här. Och när man riggar upp droppköttjiggen så här. Då bara tar man den fram så här med huvudet. Så under hakan så trycker du in spetsen. Och sen så bara spettar du den genom huvudet så. Så liksom har en så här maximal rörelse och rör sig så livligt som den kan göra. Liksom inte en stel krok genom hela kroppen som gör en stel utan här hänger den och kan röra sig fritt i vattnet och det är grisigt. Men sen visa här, sen kommer en abborre och då suger den in hela backen. Exakt. Man behöver liksom inte vara orolig att man ska tappa dem för att när de suger i sig den här då den bara försvinner liksom i käften på dem så man krokar dem även att det ser lite så här ut bara men om den hugger liksom här bak då men nej det är lugnt vi har provat det så mycket så att vi vet att det funkar. Tar jag också och bara sätter så här kroken längst ut på denna lilla saken. Sitter den perfekt så. Och om ni vill se mer sådana här instruktionsvideor när vi visar en specifik metod, se till att trycka på gilla-knappen, prenumerera för fler fiskefilmer. Och sen har Sara satt upp ett paket till er i vår webbshop där ni kan inhandla exakt allt ni behöver för att komma igång med detta droppköttfisket. Bete, krok, lina och sänke. Så nu tar vi och börjar fiska och visa hur man gör med själva metoden. Och sen så kan ni också kommentera i kommentarsfältet vilken metod ni vill att vi ska visa nästa gång. Är det Carolina? Är det Texas? Är det vanligt jiggfiske? Är det flötmeter med mött? Är det flötmeter med brax? Eller vad vill ni se? Kommentera där nere så tar jag och visar hur man fiskar och kastar. I den här ån så vet jag att det är jättemycket sten och stock som på botten. Så jag vet att jag kommer sätta detta tackle snart. Och då kommer jag visa er hur man knyter ett nytt sånt här tackel. Dropshot, det är en teknik som du kan fiska med överallt. Du kan fiska det i havet, du kan fiska det i skärgården, i små åar och i sjöar. Men fördelen med dropshot det är att du fiskar väldigt still. Problemet är bara att när du fiskar väldigt still så söker du inte av nya vatten. Och det gör att det är perfekt att fiska i åar, i typ bakvatten, där du vet att det är lite djupare, i djuphålor, där du vet att det står mycket fisk men de kan vara tröga. Och just nu i denna ån, den rinner ihop i skärgården, så har det gått in väldigt mycket löja för tillfället. Och då har abborren fått efter. Men abborren är lite seg sådär. Så då gäller det att fiska sakta idag. Och det tror jag kommer vara melodin. Och det är därför dropshot är bra och är hett idag. Första kastet för dagen då Tobbe? Tar jag bara kasta ut här. Och sen kastar jag till andra sidan. Och så nu så vevar jag upp linan. Och man ska inte fiska snabbt. Utan du ska bara ha spänd lina hela tiden. Och sen göra små ryck. Och jag har sett att en del nybörjare, de tar rycker så här. Och inte veva samtidigt på linan. Och då får du liksom slaktlina. Utan samtidigt som du gör de där rycken så måste du veva på linan jättesakta. Så att du hela tiden har spänd kontakt med betet. För du vet aldrig när hugget kommer komma. Och om du får ett hugg när du har slaktlina, då är det kört alltså. Då känner du inte hugget och då kommer du missa fisken. Så kontakt med betet är A och O. Dock så tror jag inte att detta är bästa stället på ån. Så jag tror att jag tar och vevar upp och sen så tar vi och hittar ett lite bättre ställe där du kan få lite fisk. Och sen visar jag hur man gör om man ska sätta mothugg och sånt. Och hur man drillar in en fisk på dropshot. Dock är det typ ingenting speciellt men kan vara bra att visa ändå. Så när man fiskar i såna här åar så är det ett bra tips att ha såna vardagsstövlar på sig som jag har. För då kan man liksom gå ut lite, man behöver inte stå och slåss med alla träd och grenar som är här. Då kan man kliva ut några meter och stå fritt som om man står vid en båt typ. Väldigt skönt. Så är det bara att kasta ut mot andra sidan. Komma så nära man kan. Sträcka upp linan. Vi vet liksom att det står abborre här. Så att vi behöver inte ha någon sån här sökbete för att vi vet att det är här fisken står. Och det är då
dropshot är som effektivast. Det är lite ström nu. Ja, det är mer. Det var en gädda. Ja, helt 100% gädda. Jag säger att man sätter mycket saker i ån. I USA så var detta en fisk. Jag hann inte ens börja veva så kommer en gädda och smäller på en dropshot. Dock så brukar inte gäddor ta det jättemycket utan det brukar vara mer typ bara abborre. Men jag hade lite otur och jag vet att jag sa att när jag satt första tacklet så ska jag visa hur man knyter om. Men jag tänker att jag tar och knyter om nu så kan Edvin fiska vidare så tar vi visa det lite senare efter vi fått första fisken. Åtminstone en fisk innan vi visar hur man knyter. Bara gå tillbaka till sakerna och knyta om medan Edvin står kvar och grisar på dropshot. Där hade jag tugg. Jag vet inte om ni såg spötoppen. Det bara dyck. Klockrent hugg där. Där. Nej, det var på igen. Är jag borra där? Kan inte riktigt sätta sig. Där. Nej, den var på igen. 3 hugg. Där var han. Jag såg hugget bara spötoppet. Tobbe är iväg och knyter. Men jag drar första grisen ändå. Gris var väl att ta i, men första fisken för dagen. Där ser vi första abborren idag. Och dropshot-tekniken, den är grym. Här Tobbe, jag fick en! Jag hade på typ 4 hugg innan jag fick den. Sen lyckades jag krocka och här kom en gädda och hoppade precis. Ska vi se om jag också kan ta en liten abborre eller om det kommer en gädda och byta av den igen. Ja, jag har den. Jag har den. Gris. Det är gris. Åh, vilken stor. Vilken stor. Det är ingen monsterstorlek på dem ännu, men 2 fiskar på typ 5 minuters fiske är ändå helt klart godkänt. Monkey Fry levererar som vanligt. Nu tar jag och släpper i abborren. Jag kan nog garantera er att vi kommer få större snart. Men som ni såg så gjorde jag mothugg rakt upp och ett ganska hårt mothugg. För som ni ser här när man fiskar så är kroken riktat rakt upp. Och då vill man inte göra ett mothugg åt sidan utan ska bara vara rakt upp och hårt. Fin fisk! Största abborren idag. Det är inte superstor var den ändå, men den kändes bra hugget. Och som ni ser här så kan man få både jättesmå abborrar och få såna här. Lite skapigare ändå. Denna, jag vet inte vad den väger. Ganska tjock så här på hösten. Så vi bara kroka av den. Och sen så, det som är så bra med enkelkrok är att det är så lätt att kroka av den. Och den skadar liksom ingenting, ingen gäl eller någonting. Så bara lätt att kroka av. Sen så snabbt i med abborren igen. Och sen så bara kasta ut och ta en till. Där. Nu kommer den. Där har vi en fisk till. Och det hugger på mycket fisk alltså. Och dropshot är en sån där teknik du kan få jättemycket snårborrar på. Alltså det är så alltså den var extremt liten då. Men det är så himla effektivt för både små abborrar och för stora. Speciellt för de tröga. Jag fick en. Nu kommer Edvin här när man pratar om det. Men jag säger det att dropshot kan vara så himla effektivt för att fånga mycket små abborrar. Så då tar vi släpper i den och fortsätter. Nu sätter jag på en Junebug Monkey Fry. Ska vi se hur lång tid det tar innan det smäller. Ett kast förmodligen. Där, jag sa ju det. Fast det här är lite... Nej! Jo! Första kastet med Junebug Monkey Fry. Jag sa just så här, undrar hur lång tid det tar liksom. Också. Nej! Jag är en bra fisk alltså. Den bara går! Jag har fått på en fin här. Jag bytte. Jag satte mitt i botten. Bytte jag till en sån Tobbe kör med. Monkey Fry. I vår helt nya Junebug-färg. Då bara bang! Jag sa så här, nu har jag satt på den här färgen Tobbe. Undrar hur lång tid det tar innan det smäller. Ett kast kanske. Och då högg det typ så här precis efter det. Och det här är ju faktiskt en rätt så fin abborre alltså. Vi tar och släpper i den här grisen och så fortsätter vi. Whoops. Hade du en sån där Junebug till mig också? Nej, det har jag inte. Nej, den färgen är så grisig för dig Tobbe så att den är bara för mig. Är den, ska jag vara. Du kan få en. Får jag hoppas att jag inte sätter den här Junebuggen nu. Den är så här lite lila, skimrande, guldflakes i. Den ser himla het ut. Första gången jag testade denna, för det är en ny färg för oss i år. Så den ser het ut. Dags att hårdtesta. Jag har testat den här färgen innan i alla fall. Jag vet att den är helt magisk i de här vattnen. Alltså det är en bland de hetaste jag vet faktiskt här.
Ja, men alla kan ju inte vara stora, då hade det ju trots allt inte varit kul att få dem stora, eller hur Tobbe? Nej. Så här måste man uppskatta med. Titta kondisen på honom bara. Han är ju fet, den rackaren. Sätter jag bara kroken längst ut så här. Och sen är jag redo att ta min första abborre på junbag efter att ha slått ut det. Så ser vi om det är ett kast, en abborre på junbag. Roligt var att detta kastet blir jättedåligt också. Jag såg det, jag tänker nej det här. Det kommer ju inte leverera. Ja, det kanske kommer, men det egentligen skulle jag inte ha gjort det. Inte med andra färger. Nej, men med junbag så kanske det levererar även om man gör dåliga kast. Det låter konstigt, men det sjuka är att det är sant. Nej! Jo, den är kvar! Ja, det var exakt det jag sa ju. Det som är bästa med junbag är att den matchar mitt spö. Ja, det gör den. Lila. Här är den. När man får sån här lite mindre fiskar, då får man ju säga så här: titta vad tjock den är. Får man ju vara glad över sånt istället. Och titta vilka fina ränder den har. Men det hade den ju faktiskt. Det är en riktigt fin abborre. Men Den är inte superstor. Jag hittar inte på att den har fina ränder. Jo, det gör du. Alltså lila är så brutalt bra. Alltså, jag tror inte folk förstår. Så. Sen i med bara. Hej då. Och när man kör dropshot så vill man ha ett spö som är väldigt känsligt i toppen. För abborrarna kan bara ibland bara pilla lite så. Och det vill man verkligen kunna sätta mottugg. Flätlina så att jag använder 0,13 mm. Och det är extremt viktigt vid dropshot. För flätlina, det är så här stum lina. Så du känner hugger mycket bättre. Om man skulle ha haft nylonlina eller någonting. Alltså jag tror inte ens man känner om den abborre som hugger. Du måste typ ta betet som simmar iväg typ 1 kilometer. Sen kanske du känner det. Utan flätlina är det du ska ha. Oh, där! Vilken fisk! Oh, det är bra stim där borta. Det är inte ett stim där borta, så det är bara att kasta ut så här och bara dra på dem. Den var ju fin. Den var inte så dålig. Ta den. Men vänta lite, han bara spattlar ju. Det är ju så här att på hösten så klumpar abborrarna ihop sig och då kan man få flera samtidigt på samma ställe. Som ni såg nu. Jag tror jag fick två på 2 kast och Edvin fick en också. Enkelt att kruka av med dropshot. Perfekt. Nu får de återgå, bröderna och systrarna, till sitt hem, till sitt bo. Lite bättre va? Den är lite bättre. Vilket coolt hugg alltså. Den är... Oj, jag tror den ska vara så fin. Jag med! Det här är dock ingen jätte, men det är dubbelhugg igen. Jag går inte in i min dina. Nej, de krossar varandra! Krossar. Jag menar korsar! Min är kilofisk. Men min då, kolla den! Men Edvin, min är ju jättefin. Va? Vad händer? Den är gris. Ta en Tobbe! Ja. Får vi se, vilken är störst? Edvin, vad är din fisk? Den är ju här, ser du inte? Min var för liten för att vara med. Det är helt sjukt. Jag har inte satt en enda rigg än. Jag har bara blivit avbiten av en gädda. Så jag kan inte visa er hur man knyter. Men det gör ingenting, för det kommer fina abborrar. Jag vill inte knyta nu, jag vill fortsätta fiska. När man får såna här. Alltså ni såg det hugget, jag höll still. Sen bara toppen. Du. Satt den. Det här är en fin. Det här är en fin. Den här är fin. Vad den hög. Den här bara står ju. Den bara står ju och stånkar. Det här är ju en fin fisk alltså. Nej. Det gäller att kunna landa den här. Det här är stor alltså. En riktig grisig. Kolla på den alltså. Den här är ju riktigt stor Tobbe. Kolla käften på han. Han tog på den lille monkey fry. Vilken fisk. Jag var stor sådär.
bara krokade jag på den. Jag kände direkt så här bara hur den bara gick så här lugnt. Det var inga så här små sprattel utan den här bara gick där och tuggade. Jag tänkte nu Tobbe, nu är det ju PB typ. Och det var det ju inte riktigt, men det här är ju en stor. Alltså vad kan det väga? 4. Ja, typ 1,3, 1,4. Helt sjukt på droppkött. Jag hoppas ni har lärt er lite om hur man grisar sönder med dropshot som vi gör idag. Så får ni åka ut och prova det här fisket, för det här är ju galet kul. Oh, den är stor. Den är fin. Det är gris. Jag tar ihop. Gapa då. Gapa. Ja. Alltså titta denna fisken. Helt sjuk. Och den sitter typ inte i någonting. Titta här. Titta vad den sitter i. Den lilla flärpen. Det här är lätt släppt alltså. Vilket kul fiske. Vilka fiskar vi tar. Ni ser hur tjock den är. Redig gris. För att göra en dropshot-rigg så behöver du inte alls ha mycket saker. Du behöver ha ett paket med krok. Just detta, det är storlek 4. Jag brukar använda storlek 4 eller storlek 2 på dem. Och sen behöver du också ha sån här blå karbonlina. Och jag brukar köra 0,30 mm. Men typ 0,25 brukar fungera bra också. Men man börjar med att ta linan. Sen tycker jag om att ta lite mer än man behöver. Tar väl någonting sånt här, typ 70 cm lina eller någonting. Knipsar av. Tar jag fram en storlek 2 krok. Sen trär du på kroken på linan fast du har spetsen neråt. Så här brukar man inte göra, men så här ska man göra för att göra den riggen. Ta upp den så långt som du vill ha från sänket. Och jag skulle chansa på att jag vill ha den typ sådär en 30 cm kanske. Sen tar du bara ett stadigt grepp om båda sidorna av kroken. Och nu ska du göra en ögla. Och det får man träna på lite, men så här ser det ut. Så har du gjort en ögla. Såg ni hur jag gjorde? Jag bara tog ena sidan, satte mellan dem, fingrarna. Och sen blir det en ögla. Och nu ska du snurra den övre delen runt den undre delen. Och det är ganska svårt. Så det bör man också träna på. Så bara in med långfingret i den undre öglan. Och sen så fånga upp den övre. Sen snurra 1, 2, 3. Och det är detta som är ganska svårt. Som man behöver träna på. 5, 6, 7 är ett bra nummer. Sen tar du kroken och tär in genom den övre öglan där. Så att det ser ut så här. Den är i mitten. Sen bara drar du åt. Så nu ser ni att den kommer lite snett. Det är bara att man rättar till kroken lite. Och drar åt. Ser det ut så här. Och sen sitter den perfekt riktad uppåt på linan. Har du 30 cm ner så kan du sätta den dropshot-sänket där nere. Och nu har jag ett färdigknutet dropshot-tackel. Så bara hem med er. Knyt, sätt er framför soffan, titta på en bra Netflix-serie eller någonting. Och bara knyt så mycket ni kan. Men vi har några, vi kan fiska typ en 20 minuter till. Så då tänkte jag och Edvin göra en liten rolig sak med färger på dropshot-betarna. Det är ju så att vi har faktiskt inte bara en färg i vår färgkarta eller färgsortiment, utan vi har flera. Så jag och Tobbe, vi ska göra en lite rolig grej nu. Här är 2 till nya färger. Sapphire Blue och Salt and Pepper Lime. Det är liksom gul och blå, eller lite grön och blå, men det är liksom så här Sverigefärger. Så vi tänkte, vem kan dra en fisk först på någon av de här färgerna? Egentligen så tror jag inte på någon av de här speciellt mycket i ena ån faktiskt. Men det är så mycket abborre här så att jag tror att vi kan, någon kommer få fisk faktiskt. Men frågan är vilken färg? Och jag vill ha denna, den tror jag mer på än den där blåa. För den där blåa, den såg så himla ful ut. Du vet, det är Pontus som har designat den. Han har designat den och en som heter Clear Blue Lemonade. Och det är de 2 fulaste färgerna som jag och Edvin vet. Seriöst Pontus, du och dina färger alltså. Det ska vara naturligt och fint. När vi bestämde färger så var jag riktigt osäker på om vi skulle ta med den här. Så jag sa till Sara, nej, vi skippar nog den där och väljer någon fin istället. Men Pontus, han vill ju ha den där så att vi behöll den. Så nu är det upp till bevis Pontus. Vinner inte jag det här över Tobbe nu, då får du aldrig mer välja en färg. Nu ska jag vinna den där lilla tävlingen här. Nej, nu får du akta på dig Tobbe. Wow! Gjorde ni sumpål? Nej, alltså jag sitter fast seriöst. Nu kommer jag upp när jag satt på...
Jag trodde man kunde gå här ju. Det är så. Ja, men vi måste ju liksom stå här för att vi måste komma ut. Ska vi börja? Ja. Kom igen nu. Nu kör vi. Alltså jag kan inte stå här. Oh, direkt! Jag hade inte ens att börja liksom rycka. Det bara small. Pontus, du får göra färger. 1000 direkt tänkte på. Det trodde jag inte om den här fula. Inget på första kastet, men vem var förvånad? Inte jag, inte på de här färgerna. Andra kastet hoppas jag att kommer leverera till mig. Oh, nu kör vi side by side på riktigt, Tobbe. Vi kom 50 cm från varann. Så den som får fisken nu, det är bästa färgen. Det hugger ju ingenting alltså. Det där hugget jag hade direkt där, det måste varit en fisk som simmade in linan alltså. Det var ju inget. Vi får ju ingenting. Innan höjde hela tiden. Vad är det här? Du vet att ingen av oss kommer vinna. Vi kommer blanka båda två. Nej, det kommer vi inte. För där satt den. Och det är fin. Ja, det är fin. Seriöst? Nej, nej. Alltså den där var skitfin, Tobbe. Så jag kastar dit. Nej, det gör du inte. Nej. Alltså det där var riktigt synd. Det var typ en kilo fisk bara. Det haglar ju inte tätt mellan huggen, det måste jag ju säga, Tobbe. Kan man lugnt säga, det är inte de bästa färgerna här. Det är usch och fy och blä på allting. Alltså det hugger ingenting här. Vi får nog gå tillbaka till förra stället. Där vet vi i alla fall att det fanns fisk. Men jag tror nog att det finns fisk här också, eller typ 100% säker. Det är färgerna som gör det. Nej, vi går. Bara vi inte sjunker ner här igen. Tillbaka till det gamla hedliga stället. Får vi se om det bara var färgen eller om det var stället. Now we catch them. Jajamän, bäst i kastet. Hugger inte. Nej, det kan vara ett fisk som är i min lina först. Ja, fisk, jag har den. Nej. Jag fick en. Kom, du ska in. Du ska in. Nej, jag höll på att vinna. Du har tur att få en liten skit. Nej. Jag blev uppkäkad av en gädda. Va? Nej, jag gick in i någonting. Nej, men hallå. Nu, ja. Nej, jag höll ju på att vinna. Ja. Du kommer där med en liten skit. Ja. Bästa färgen. Vi sa ju att den skulle vara över 5 hekto. Den skulle ju vara över 5 hekto, eller hur? Du vann på små då. Vem vinner på stor? Ja, jag vann första fisken. Nu är det 5 hektar då. Vilket hugg! Vilket hugg! Den är över 5 hektar. Den är över 5 hektar, helt klart. Eller är den? Ja, på gränsen. På gränsen. Nej, det är inte ens nära 3. Vi gör väl så att vi räknar inte denna bara för att snöa mot Edvin. Så han har en liten chans att vinna. Jag kastar ju lite mer ut mot det stora djupen nu där för grisen. Får vi hoppas att nästa är 5 hektar plus. Det var ingen big fish var det inte. Big fish! Jag tror den är över 5 hektar alltså. Den kämpar på bra. Men alltså, den är typ på gränsen alltså, för den är så himla tjock. Den förra var inte över 5 hektar, men denna jag tror på riktigt att den är över 5 hektar. Du får inget poäng för den där. Det ska vara en klockren 5 hektar, så ingen chansning. Bara för att göra det lite mer intressant och lite mer fair så tar jag och släpper tillbaka denna. Nu! Ja då, det här, jajamän, jag har fisken, Tobbe. Jag har fisken, jag är helt säker. Så nu kan du gå hem med dig. Den här är lätt 5 hektar. Nej. Men är du dum eller? Det var ju som min. Aldrig! Det här är inte som din, Tobbe. Den här är 6 hektar. Den är på gränsen, det giltas inte. Ja, fast den här är ju 6 hektar, Tobbe. Titta, ser ni den? Ser ni hur liten den ser ut härifrån? Titta i min kamera. Som ni såg där hemma så vann ju jag. Den avan var över 5 hektar. Om ni tror det så skriv det i kommentarerna, alltså att det är Tobbe som ljuger här bakom. Det var kul idag alltså. Fick förbannat mycket fisk alltså. Och bra storlek på dem också. Så hoppas att ni har lärt er hur man åker ut till en litet å och sen så kör dropshot. För det är effektivt. Ut och testa. Ut och testa droppen alltså. Det måste ni. Ha det så bra. Glöm inte att gilla som alltid och prenumerera. Tja! Tjabba!